times like all you want to do is run. De som vågar satsa, det är den här ett bra exempel på. Den franska Randocar, en sorts påhängsvagn som också kan hängas på de minsta bilarna därför att den inte väger så mycket. Den är kompakt till måtten som vi ser men har ändå sovplats för tre. Det här ser väl egentligen ut som en vanlig husvagn, men ja, nej det är det inte. Det är nämligen en helt ny grej för Sverige som kallas för personbilskamper. Kampen är gjuten i glasfiberarmerad plast. Den har ett höjbart tak ovanför den dubbelbädd som utgör överslag. Och här uppe är det faktiskt ganska rymligt. Nedanför överbädden så hittar vi en dinett där man alltså kan sitta och äta. Men den kan också bäddas ner till en säng som då blir på tvären. Och allra längst bak så finns en liten köksbänk med diskho och spis. Och spisen den drivs av fotogen. Samma sak är det förresten med värmen. Ja, det var husvagnsdelen det. Så är det alltså dags för personbilen. Man backar in till
och man har ett takfäste på bilen plus den vanliga dragkroken. Det här takfästet är fast monterat i bilen antingen i dropplisten eller andra fästen som kan finnas på moderna bilar. Sen låser man överdelen här med en sprint och den kan vara lite bökig att få på plats, men med lite pelande så går det väl. Det här takfästet är fast och alltså inte ledbart. Sen låser man fast husvagn och bil med dragkroken och kulhandsken här spänner fast det ordentligt. Ja, hela den här skapelsen den kommer från Frankrike och heter Randocar och betyder att bilen helt plötsligt har fått ett litet hus efter sig. Priset är 99 000 men den finns också tom för gör-det-själv-inredning för 67. 70 km i timmen får man köra med den men en dispensansökan för 90 är inlagd. Visst är det ett kul ekipage men framförallt så går den ovanligt stadigt att köra.